Hej allihopa! Välkomna tillbaks till min kanal. Nu är jag hemma i Sverige. Nu är jag hemma i Växjö, där jag bor. Ja, vilken Danmarkresa det var. Ja, så är man tillbaks i Sverige. Känns konstigt att vara hemma igen. Jag var inte van. När man varit borta en vecka känns det konstigt när man är hemma i sitt rum igen och ser bilderna som sitter på väggarna igen. Ja. Och nu är det bara de veckorna, nu är det bara som ett jullov kvar. Ja, så är det. Ja, men det är många veckor kvar. Ja, så är det. Ja. Ja, men då har jag inte mycket att säga. Nästa video blir då ett kvällsbad i badkar. För det är näst sista gången. Del 3 av 4. Det blir nästa video. Glöm inte det, guys. Så säger jag som vanligt. Då säger jag som vanligt igen. Men nu första gången i veckor. På länge, så säger jag gilla och kommentera. Och prenumerera, se på rynklar och det som missar ni aldrig i nästa video. Och jag ska fixa det, om ni som känner mig, jag ska fixa det. Jag tar det när jag hinner, för nu måste jag chilla. Ja, för det, oj. För nu, det är den, nu är det måndag för mig, men nu på tisdag. Ja, vi hörs nästa video, då blir det kvällsbad i bakgrunden. Ha det bra, hejdå.